Erik! Hur mår du idag? Det är bra. Ja, det är det vad det kommer kosta. Hon kommer klinkbyggas med ekbord. Kanske inte säger det så mycket, men det kommer bli den grannaste kosten här på. Hej, hej! Vad är det nu då? Vi talar bara vad jag skrev på lappen. Kan du spara din välgörenhet till någon annan? När du och Karin bestämde er för att ta hand om Isak. Det var Karin, inte jag. Så du talar mot med dem. All möda du lagt ner på att lära honom snickra. Och det är medömkan eller välgörenhet. Pojken behöver ha någonting för att hända. Om jag dubblar din lön är det bara för min egen sinnesfrid. Om jag betalar halva priset får jag bara en halv båt. Förresten vill jag investera i ett köpsvarv. Så fort det här förbaskade kriget är slut. Men jag behöver en expert. Så här pratar vi om en båt. En. Och nu är det upp ett helt jävla varv. Va? Är du sjuk, Lentan? Tror att dina jävla pengar kan köpa dig vad som helst? Varenda gång du kommer hit har du med dig någonting. Det är kaffe, socker, böcker. Vi behöver inte det. Vi har klarat oss jävligt bra utan dig. Bobo som började, men sen han gubben var knäckt. Blev mördad så ville de ligga lågt och då tog jag och hoppade över. Det var därför Henrik von Knecht sprängde Bobo i luften. Ja, fast han försökte ju med studion först. Men sen kom den här städerskan in där mellan och så den här bomben gick av där. Och sen trodde vi att Henrik stack utomlands, men det gjorde han ju inte. Han riggade en ny bomb i Bobos bil. Och då blev ju Lillis jävligt upprörd, va? Ses vi sen då, Vera? Ja, det gör vi. Ska du sjunga den här sången på fredag också? Ja. Varför frågar du det? Därför att jag undrar vad klasskampen tog vägen. Klasskampen? Ja, jag trodde vi var överens. Att du skulle skriva revolutionära sånger som hyllar partiet. Sånger som manar till kamp, som eldar på massorna, som vi skulle kunna använda som blåslampa röven på våra kamrater. Den här låten handlar om att politikerna vill lägga ner Hagahuset. Det är väl en kampsång om något? Men herregud, Lena. Du blir ju lika flummig som de du jobbar med. Ut i kylan, in i värmen. Vad fan är det för skit? Det betyder ju ingenting, det är bara flum. Vad är klasskampen? Vad är angreppen mot borgarna? Jag kan inte skriva revolutionära allsånger till honom. Jag har försökt det. Du, som kommunist är det otroligt viktigt att man inte glömmer att musiken inte är ett självändamål. Det är ett vapen i kampen mot ett klasslöst samhälle. Så jag är ledsen att behöva säga det, Lena, men vi har inget behov av att höra dina privata, småborgerliga betraktelser om hur jävla mysigt det är på Haga. Nej, men ni kanske inte behöver mig här överhuvudtaget då. Så lyssna på mig nu, Lena. Det var precis samma sak som hände när du, ja, förra gången. När du körde cover på Yesterday. Vad är det för fel på Yesterday? Ja, men det är ju småborgerlig nostalgi. Fan, vi är ju kommunister. Vi måste ju tänka framåt, inte bakåt. Alltså, om jag var du så skulle jag sjunga sången om Stalin. Det skulle kamraterna uppskatta. Ivo! Stalin. Munk. Är till Karl. Och det är ens hos kungen? Ja, tänka sig. Någon hälsning från änkedrottningen kanske? Och så? Och
sov hela natten. Kommer det bli bra? Kommer det bli bra? Jag ska bygga om alltihop. Jag ska göra toa och badrum i hallen. Jag ska inte behöva gå ut i kylan och mer. Inte hålla på och släppa in ved. Vi ska ha centralvärme, Simon. Centralvärme ska vara. Och rinnande vatten, kallt och varmt. Och ska vi ha en rostfri köksbänk som är så där lätt att torka av, vet. Och så tänkte jag att vi skulle bygga ut. Här ska vi ha ett nytt stort finrum till henne. Med en veranda. Som alltid har pratat om, du vet. Det blir bra, Simon. Hur har Olga det? Lite bättre. Hon får längre permission snart. Erik. Ta hand om dig. Tack. Hej. Visst är de förtjusande? Jag föredrar tulpaner. Det gör jag verkligen.